Jag började märka den 5 november att jag satt och jobbade i min grävmaskin. Jag började känna av att jag började skaka mycket och började känna feber och det. Och sen när jag kom hem så började jag kolla tempen och det. Och då var jag uppe 40 grader och hade svårt att andas till slut. Dagen efter så åkte jag in till Danderyds sjukhus. Därifrån kom jag knappt in till själva receptionen. Utan jag satte mig jättedåligt. En personal på Danderyd kom ut med en rullstol och körde in mig. 2 dagar efter så flyttade jag till Karolinska. Men sen fick jag lungproppar. Och då insåg de att det var kritiskt. 7 november så blev jag som till med att jag skulle bli nedsövd. Det var sista alternativet. Hur reagerade du på det att du skulle behöva sövas ner? Och jag fick jättepanik, men det var från en fysioterapeut som höll mig i handen och sa att det här är inga problem. Hon lugnade ner mig jättebra och fick jättemycket beröm av läkaren. Hur var det sen när du vaknade upp efter så många dygn? Jag förstod inte riktigt vad som hade hänt. Utan jag trodde att jag hade somnat bara och att det var en lång natt. Jag visste inte riktigt vem jag var och allting. Fysiskt så insåg jag inte hur svag jag var. Jag trodde att jag var helt okej. För att läkarna sa att jag var nedsövd i 18 dygn. Men det ville jag inte tro på först. Och sen fick jag reda på det när jag vaknade upp att familjen hade varit uppe till mig första advent. Att läkaren hade ringt in och sagt att det är krisläge. Familjen var jätteledsna. Var de. Först när hon kom in till sjukhuset. Alla grät och det. Hur kändes det när du fick beskedet om att du skulle skrivas ut? När jag skulle skrivas ut så kände jag mig lättnad. Idag så mår jag bättre, men det är just lungorna som fick åka på jättemycket stryk. Eftersom jag har varit nedsövd i 18 dygn så försvann alla muskler som sagt. Och nu har jag fortfarande lite skakigt att gå i trappen och sånt. Nu får man träna på det och göra lite olika övningar.